and look down the dream, lady. Да, блядь, у меня. Да, у меня есть там. Да, у меня есть там. Да, у меня есть там. Да, у меня那样。105 85 70 85 Nu har jag förstått det här. Det här är bra. 80 70 90 100 85 95 90 85 80 80
Det är ju vimla och fint. Ja, ja.